Mitt namn är Michel Lundgren och min passion är överlevnad i vildmarken. Konsten att hålla sig vid liv under svåra förhållanden. Du tittar på första avsnittet i en serie om överlevnad och friluftsliv i Sverige. I detta avsnittet går jag igenom en minneslista bestående av 5 punkter som stärker en människas möjligheter i vildmarken. För att illustrera detta på ett mer levande sätt tar jag med er på ett typiskt överlevnadsscenario. Vilse i naturen höstetid. Som ni förstår så denna killen tappat bort sig. Han var bara ute på en liten tur genom skogen men tog fel stig någonstans. Då han anser sig känna till området han befinner sig i väl försöker han ta sig ut och hem. Men vad han ännu inte har insett är att han har gått i cirklar, vilket är typiskt att folk gör i vildsvinssituation. Han är dåligt förberedd och varken karta, kompass, mobiltelefon, visselpipa eller utrustning för övernattning med sig. Kommer han att irra omkring i skogen tills mörkret faller? Kommer någon från civilisationen att anmäla honom saknad? Kommer man att leta på rätt ställe? Svaren på dessa frågor kan vara skillnaden mellan liv och död. Han har ännu inte tappat tron på att han är ute ur skogen innan mörkret faller. Därför försöker han att vandra ut. Ju mörkare det blir, desto mer växer paniken. Panik är en känsloreaktion som kan liknas vid ett larmsystem som signalerar och förbereder kroppen på kamp eller flykt. Att känna panik är inget fel, det är fullständigt naturligt. Orsaken till panik är rädsla, och rädsla är som eld. Den kan värma dig men även bränna ner dig. Precis som eld ska respekteras, ska rädsla respekteras. Ingen är orädd, alla är rädda. Det finns bara 2 typer av människor. Det som kan kontrollera sin rädsla och det som inte kan det. Den som tror att man är enbart den ena eller den andra misstar sig. Vi är båda typerna beroende på vilken situation vi befinner oss i och hur den situationen påverkar våra känslor. Den första regeln när man är vilse är att inte bli mer vilse. När paniken kryper nära inpå föreställer en stoppskylt. Stopp står för stanna, tänk, orientera, planera. Stanna upp. Öka inte din fysiska aktivitet. Det spär bara på stressen. Sätt dig ner, andas djupt, hyperventilera inte. Tar paniken över är du körd, oavsett om du är världens främste överlevnadsexpert. Om du har med dig en termos med något varmt i, drick det, men sakta. Om du är utmattad och andas häftigt, ät inte. Det gör bara situationen värre. Precis som när man vandrar och äter samtidigt. Man får svårt att andas mellan tuggorna. Tänk igenom din situation och orientera dig. Var är klockan? Hur lång tid är det kvar innan mörkret faller? Vad har jag med mig för utrustning? Var är jag? Hur hamnade jag här? Kan jag hitta hem innan natten? Om jag inte hittar hem, vad gör jag då? Kommer någon att anmäla mig saknad?
När i så fall? Och är min sista kända position i närheten av det område jag meddelade att jag skulle befinna mig i? Planera. Sätt upp en tidsplan där det bland annat står att om jag inte hittar hem innan klockan X ska jag inventera min utrustning, bygga eller hitta ett skydd för natten, göra upp eld och samla mycket ved. Det svåraste beslutet man kan fatta är att stanna och övernatta i skogen. Det är mycket lättare att gå på i tron att man hittar ut. Kanske är det allra viktigaste och samtidigt svåraste att inse att man måste fatta det beslutet. Då förbereder sig tanken nämligen på båda alternativen. Stanna eller gå. Om man irrar runt i skogen i 2-3 timmar utan att finna något man känner igen, då är det dags att inse det ofrånkomliga. Övernattning i naturen. Ju tidigare man inser att man inte kommer att hitta ut, ju mer tid har man för att förbereda sig inför natten. Tillbaka till vår visegående vän. Han har stannat och börjat tänka. 1000 små fragment och stressinducerade tankar rusar genom huvudet. Det är dags att fokusera. Låt oss se vad han har med sig för utrustning. Den viktigaste utrustningen är den vi har på kroppen, kläderna. Människans naturliga klimat är 27 grader Celsius. Just nu är det -3 grader. Det betyder att vi måste upprätthålla en temperaturskillnad på 30 grader för att inte drabbas av nedkylning. Det som tar flest liv i vildmarken på våra breddgrader är just nedkylning. Både till följd av köldgrader men även på grund av väta. Vatten leder bort kroppsvärme upp till 27 gånger snabbare än luft. Av denna anledningen är det extra viktigt att kunna bygga ett skydd och göra upp eld. I nästa avsnitt kommer jag att gå igenom klädsel och utrustning mer i detalj. Om skydd mot väta och kyla är prioritet nummer 1 är vatten prioritet nummer 2. Uttorkning är mycket vanligt i vildmarken och vatten är något vi inte klarar oss många dygn utan. Chansen att du dör av hunger är otroligt liten. En människa klarar sig nämligen i över 40 dygn utan mat. Den utrustning som vår visegång har med sig är minimal, men används det rätt kommer den att rädda livet på honom när nattens kyla kommer. En poncho av det amerikanska slaget är inte bara ett regnplagg utan kan även användas som vind- och regnskydd att spendera natten under. Den är tillräckligt stor och har öljetter i vardera hörn. Denna ponchon är faktiskt det enda skydd jag har med mig ut i skogen även när jag utövar mer normalt friluftsliv. Fungerar alldeles utmärkt, 2 funktioner igen. Extra torra kläder är otroligt viktigt. Långkallingar är rätt så underskattade. I storstaden kan man se folk omkring i dunjackor gjorda för polarexpeditioner, men på benen har de tajta, cirkulationshämmade jeans eller tunna kostymbyxor gjorda för tropiskt klimat. Långkallingar i ylle eller flis innanför ett par vindtäta och rymliga byxor hjälper till att hålla blodet varmt ända ner till fötterna. Vatten är prioritet nummer 2 efter det att vi lyckas hålla oss varma. En termos med het dryck värmer gott i kylan. Vi behöver få i oss cirka 3 liter vätska under ett normalt, icke-fysiskt krävande dygn enligt alla rekommendationer. I somras genomförde jag en 5 dygn lång övning med mycket lite mat och jag märkte snart att 3 liter var alldeles för mycket, så jag gick ner till 1 liter per dygn, vilket var alldeles lagom under de givna omständigheterna. Jag rekommenderar dock om man dricker betydligt mer, speciellt vintertid då uttorkning förvärrar nedkylning. Om du känner huvudvärk, drick mycket vatten. Huvudvärk är ett av de första tecknen på uttorkning och då lider du redan av 2-3% vätskebrist. Färgen på urinen ska vara klar, inte mörkgul, då dricker du för lite. Om du dricker tillräckligt kan du dessutom tänka klart, vilket är mycket viktigt när man är vilse i naturen. Ransonera aldrig vatten. Människan har ingen vattenreserv. Absolut inget som går att jämföra med vår fettreserv. Att dra ut på uttorkningen gör att man i princip vänjer sig vid den och till slut går det så långt att man kollapsar. En del vattendrag och insjöar nedanför fjällregionen är förorenade med parasiter, bakterier och liknande. Det är viktigt, precis som hygien i övrigt är viktigt, att rena vattnet innan det dricks. Samtliga patogener har dock en inkubationstid, en tid innan symptomen uppenbarar sig. Tiden varierar från timmar till månader. De vanligaste sjukdomsdrabbande encelliga parasiterna, de så kallade protozoerna och bakterierna har en inkubationstid omkring 2 dygn eller mer, bortsett från salmonella som har en inkubationstid på timmar. I Sverige betyder detta att man statistiskt sett kommer att hittas av ett eftersök innan sjukdom uppstår. Trots detta bör vatten renas, då den eventuella sjukdomen, som träder i kraft när man väl är tillbaka i civilisationen, kan innebära ett svårt lidande. Oftast kraftig diarré, ibland blödande tarm, med mera.
Trots många moderna hjälpmedel är ändå kokning det säkraste sättet att rena vatten på. Och för att göra detta är det bra att ha med sig något att koka i. En mugg och stålplåt är inte fel, men ett kokkärl, som en kaffekanna, hade varit betydligt bättre. Mat är inte fel, men vi klarar oss många dygn utan något att äta. Efter cirka 8 timmar sedan vårt senaste mål mat börjar hungerkänslan bli påfrestande. Det kan kurra oss vidare riktigt ordentligt i magen. Men efter ytterligare några timmar avtar detta och övergår i mer mildare hungerkänslor. Viljan att äta kommer att vara stark den första tiden, men kan senare övergå i illamående. 1 av 20 personer kräks efter 2-3 dygn utan mat. När kroppens energi, kolhydraterna, börjar ta slut avtar också kapaciteten att kunna arbeta lika snabbt som tidigare. Det är mycket viktigt att inte försöka prestera mer än kroppen orkar med. Detta för att inte bli yr i huvudet eller till och med tuppa av. Ransonera kroppens energireserv genom att lunka istället för att springa. Överlev längre, ta det lugnt, jobba bestämt men långsamt. När du väl har etablerat dig i vildmarken finns det ingen anledning till att springa runt. För att kunna skydda oss mot vädrets makter är det viktigt för oss att känna till vad som förorsakar nedkylning. Konvektion står för 50% av värmeförlusten. Konvektion innebär att uppvärmd luft omkring oss och mellan klädlagren blåser bort av kall vind och rörelse. Varm luft är dessutom lättare än kall och därför strömmar den bort från kroppen. Värmestrålning står för 30% av värmeförlusten. Värme avges direkt från huden till en kallare omgivning även genom kläderna. Värmestrålning kan framförallt kännas från solen eller från öppen eld. Andning står för 10% av värmeförlusten. Den kalla luften vi andas in värms upp i luftvägarna innan den når lungorna. Evaporation, avdunstning, står för 5% av värmeförlusten. Värme avges genom vätska som avdunstar. Detta sker främst genom svettning och blöta kläder som torkar på kroppen. Konduktion, ledning, står för 5% av värmeförlusten. Kroppsvärme överförs till kalla ytor vid direktkontakt. Kroppen strävar efter att värma upp platsen du sitter eller ligger på och leder därmed värme till det kallare underlaget. Att veta vad man inte ska komma i kontakt med är mycket viktigt. Vatten leder exempelvis bort värme upp till 27 gånger snabbare än luft. Aluminium leder bort värme upp till 100 gånger snabbare än is. Varför bör undvika att använda så kallad överlevnadsfilt gjord av aluminiumfolie som liggunderlag, speciellt vintertid. Att välja en bra plats att förlägga sitt läger på är viktigt. Platsen ska vara i närheten av vatten men helst inte vid strandkanten då kall luft lägger sig över sjöar nattetid. Det ska finnas tillräckligt med ved i närheten och helst ska man befinna sig i granskog. Detta på grund av att granen har flera användningsområden som främst rör bivack, liggunderlag och eld. Om man inte har tillräckligt med snöre med sig för att sätta upp ett skydd med så kan man använda sig av granrötter. Ett utmärkt naturligt snöre så länge det inte är tjäle i marken. Vintertid är det mycket viktigt att ha med sig snöre då det speciellt norröver är svårt att finna bra naturligt sådant. Nörden är uppfinningarnas moder, brukar det heta. Det tar inte lång tid innan man hittar något att improvisera fram en lina att sätta upp ponchon med. Kort sagt, man tager vad man haver.
Ponchon skyddar mot vind och regn. Nu är det dags att skydda sig mot markkylan också. Granris kan användas till att göra ett utmärkt traditionellt naturligt liggunderlag. Se till att böjen på granriset pekar uppåt. Då utnyttjar du spänsten i grenarna för att få ett luftlager mellan dig och marken, vilket är precis vad ett liggunderlag i cellplast gör. Mängden granris är mycket viktigt. Det är bra om du lägger ut så mycket att det går upp till knäna på dig. Detta kommer nämligen att sjunka ihop rejält. Observera! Att ta granrötter och granris ingår inte i allemansrätten. Ta kontakt med markägaren och be om lov. När du är vilse så hävdar du dock nödrätt, vilket innebär att du är fri från ansvar så länge dina gärningar är försvarliga med hänsyn till farans beskaffenhet. Ett amerikanskt uttryck klargör allvaret i situationen mer än 1000 ord. Better be tried by 12 than carried by 6. Ett bra ordspråk i överlevnadssituationer är Proper preparations prevents poor performance. Speciellt när det handlar om eld. Just nu samlar jag stenar för att göra en eldstad. En stensatt eldstad skyddar dels mot rotbrand. När elden hettar upp marken och får rötter att börja glöda för att sedan kanske dygn senare flamma upp till en eventuell skogsbrand. En stensatt eldstad gör också att elden brinner bättre och mer effektivare än om man hade eldat direkt på marken. Så här ser resultatet ut. Stenar i botten och runt om. Jag har placerat eldstaden cirka en halv meter från skyddet. Detta för att enkelt kunna lägga på mer ved under natten samt för att komma närmare men inte för nära värmen. Nu är det dags att samla ved. Vilken ved som helst går inte. Dels så måste vi ha olika storlekar. Små pinnar tänder större pinnar och i slutändan tänder stockar. Det första jag fokuserar på är tändet. Det material som ska tända de första pinnarna. Björknäver är ett otroligt material som brinner även om det regnat på det i dagar. Genom att rugga upp en bit näver med kniven eller något liknande så får man ett tillräckligt fint material som man lätt tänder med ett eldstål. Det torra riset under granarna är ett mycket bra hjälpmedel som när det är torrt är lätt att antända med den första flamman. En tändsticka eller en tändare. Torra granpinnar brinner mycket bra. Björkpinnar som torkat i solen är utomordentligt bra. Oftast skyddar näverbarken pinnarna från att bli våta och dessutom brinner björk mycket bra. Björk går faktiskt mycket bra att elda med, trots att många menar att det inte går att elda med färsk björk i det här klimatet. Om man inte hittar knaster, det vill säga torrt granris, eller björknäver så fungerar späntstickor alldeles utmärkt.
Klyvet trä brinner betydligt bättre än trä som inte klyvits. Detta beror på att träet är fuktigt utanpå men torrt inuti. Detta går att göra med vilket trä som helst och kan till och med direkt antändas av en eldsticka. Det tar däremot tid då man är tvungen att göra några stycken för att få ett tillförlitligt resultat. När man väl fått igång elden är det god tid att tillreda en värmande dryck. När vatten stormkokar är det säkert att dricka. Stort bubbel, inget trubbel är en bra regel. Ett avkok på tallbar, eller i detta fallet granbar, ger ett syrligt skogste. En dryck som för mig starkt symboliserar den subarktiska naturen. Istället för att samla enstaka barr är det betydligt enklare att ta hela kvistar, helst toppar. Barren är mycket C-vitaminrika under hösten, vintern och våren. 2 nävar barr till en halv liter vatten ger en tredjedel, det vill säga cirka 20 mg av Livsmedelsverkets rekommenderade dagliga intag av C-vitamin. 10 mg är dock tillräckligt för att hålla skörbjuggen borta om det nu råkar vara så att man är vilse i flertalet månader. Barren innehåller dessutom en liten mängd socker, vilket har en starkt uppiggande effekt när man är trött och hungrig. Drycken ska koka i cirka 20 minuter innan den är klar. Om man har med sig en termos som vad vilseugnar har, lämpar det sig alldeles utmärkt att fylla den med het gran- eller tallbarrsdryck. Bra att ta till när man fryser om natten. Slutet gott, allting gott. Det slutar dock inte alltid bra. Vem som överlever och vem som inte överlever trotsar allt rationellt tänkande. Erfarna friluftsmänniskor har dött efter enbart en natt vilse i naturen trots fördelaktigt väder, bra utrustning och att de varit fysiskt oskadda. Medan barn under 6 år, till och med spädbarn, har överlevt mycket extrema förhållanden. Viljan att överleva går inte att lära ut, öva in eller läsa sig till. Var och en måste finna sin sak att leva för. Kanske räcker det att inse att man vill leva för att överleva. Det enda man egentligen behöver är egenskapen att kunna anpassa sig till de nya rådande omständigheterna som en nödsituation innebär. Punkt nummer 5, den sista punkten, tar upp den utrustning jag anser att man alltid ska ha med sig ut i naturen. Utrustning hjälper enbart den som vill överleva. Ger man upp är utrustningen ändå inte till någon nytta. 1. En bra kniv är först på listan över alla andra prylar. 2. Något att göra upp eld med, ett eldstål och eller tändstickor och tändare. 2 sätt är bäst. 3. En visselpipa räcker oändligt mycket längre än rösten. 4. En kompass för att kunna navigera rakt genom naturen. 5. En första hjälpinsats. Jag tänker avsluta detta avsnittet med att repetera mina 5 punkter. Men först vill jag tacka för att ni tittat. Punkt nummer 1. Stopp. Stanna,
tänk, orientera, planera. 2. Ge inte upp. Ett citat ur Försvarets handbok överlevnad förklarar närmare. Få har dött av att kämpa vidare. Fler däremot av att ge upp. 3. 3 av något är en internationell nödsignal. 4. 4 sysslor i en överlevnadssituation. Skydd, eld, vatten, larma, det vill säga signalera efter hjälp. 5. 5 saker man alltid ska ha med sig i naturen. Kniv, 2 sätt att göra upp eld på, 1 primärt och 1 sekundärt. Visselpipa, kompass, första hjälpen. Fler avsnitt i denna serie hittar ni på www.bushcraft.se.